Allra först ska vi börja med att installera programbibliotek för displayen. Och då går vi till programbiblioteket och ska söka en programbibliotek för just OLED. Då vi hittar Adafruit så kan det vara ett bra alternativ att börja, eftersom Adafruit säljer och producerar en hel del tillbehör just för Arduino-programmering. Så vi klickar på den här och installerar. Nu är det installerat och vi kan söka efter exempelprogram som finns här då längre ner vid Adafruit. Vi hittar olika typer och vi har köpt en skärm med I2C, så vi ska välja I2C som anslutningsmetod. Det är överlag bättre än SPI. Vi har 64 och 32 punkter höga och min skärm är av 64-modellen. Vi kan försöka köra det här exempelprogrammet direkt utan att göra några ändringar, men innan det så ska vi kolla hur vi kan koppla skärmen till. Och vi googlar och som första alternativ hittar vi genast anvisningar, både ett schema men också här i skriven form. De två datapinnarna SCL och SDA finns på displayen och likadant på Arduino-kortet. VCC är plus och ground är minus. Här ser vi skärmens SCL och SDA och på Arduino har vi likadant. Och vi börjar med att ta SDA som här är rött och koppla den till SDA på Arduino och gråa SCL på skärmen till SCL på Arduino-kortet. Och efter det ska vi ha plus och minus, alltså ground och 5 volt. Vissa enheter klarar enbart av 3,3 volt, så det här bör man alltid kolla upp. Och då har vi ground som var svart och 5 volt som var vit. Och då har vi displayen kopplad till. Vi kan pröva med att köra programmet direkt och se vad som händer. Och vi får genast ett felmeddelande där det står att det hittar inte GFX, som är ett programbibliotek som också behövs här. Så vi ska söka upp det och installera det precis som OLED-programbiblioteket. Det är installerat och vi kan köra på nytt, men får felmeddelande om att höjden är felaktig. Jag testar det andra programmet för 32 punkter stora skärmar. Och den fungerar, men skärmbilden ser lite konstig ut. Varannan linje fattas. Det fungerar inte som det borde, så jag börjar med att söka hjälp på nätet om någon annan har haft liknande problem. Varje gång jag startar med det här 64 så gav det ett felmeddelande. Och där ombeds man fixa till en fil. Och jag öppnade filen med en textbehandlingsprogram och det ser ut så här. Det är väldigt vanligt och då det finns alternativ
som här, så det alternativ som är valt här är inte kommenterat med två snedsträck. Så vi ser att den här var gjord för 32 bitar. Eller bildpunkter. Och det ska vi inte använda, utan vi tar bort kommentarsträcken från 64 linjers displayen. Det kunde fungera, men det fanns ännu ett litet problem. Och det var att skärmen var svart, den hittades inte. De mindre skärmarna lyder en hexadecimaladress 0x3c och den större 0x3d. Och nu verkar det som om den skulle vara en c som min skärm lyder. Och det tyder på att det är någonting som är anslutet till jord. Men om vi ändrar på det här i själva sketchen i programmet, att vi anropar C istället, så kunde det fungera. Så det ändrar vi till C och då ska vi testa hur det lyckas. Ja, så skulle det göras. Så det var alltså adressen till vart den ska skickas som var det andra felet. Det här är väldigt typisk programmering. Allting fungerar inte alltid som det borde. Ingenting vet man på förhand, men jag gör alltid så att jag kollar om andra har haft liknande problem och får lite fingervisning om hur de har löst problemen. Så lär man sig hela tiden mera.